Den är lång. Returen till en Luleå-spelare. Gustav Hansson testar trean istället med det där flacka skottet. Lite grann. Arvidsson, väldigt fint spelat. Nu är Gustav Hansson ren för tre. Mot Jämtland, 27 mot Uppsala och 21 mot Södertälje senast. Gustav Hansson då? Ja, han är alltid het. Oj, vad fort det har gått för Luleå. Och oj, vad jobbigt det är just nu för Köping. Gustav Hansson då igen! Som sen släpper tillbaka till Gustav som driver fram och tillbaka mot korgen. Väldigt svårt att hålla honom framför sig och där fick Erik Persson. Arvidsson, Gustav Hansson, en till trepoängare idag. Varför inte Gustav Hansson?